Okay, nästa. Jag har tagit fram en koordinatsystem som tillgängligt på nätet som heter GeoGebra. Det är bra att känner till det. Dessa 10 punkter innesluter ett område som ni ser där. Vad kallas området? Sen rita ett koordinatsystem. Undersök. Ska vi titta. Okej, 2, 2 det första. Så 2, 2. Där är den. Punkten där. Okej. Sen 0, negativ 2. Alltså x är 0 och sen y är negativ 2. Sen det tredje, negativ 2, 4. Negativ 2, 4. Där är den. Där uppe där. Hoppas att jag får exakt där. Och sen negativ 3, negativ 3. Sen negativ 3, negativ 3. Där. Så. Och sen vi har negativ 4, 0. Där. Och sen vi har 1 och 0. Där. Och sen har vi negativ 1, negativ 4. Där. Och sen vi har 0, negativ 3. 0, negativ 3. 0, 3. Där. Och sen negativ 3, 2. Där. Och sen har vi negativ 5, negativ 2. Där. Jag hoppas att ni ser den. Att det är en parallellogram. Okej? Och sen kanske ni undrar. Men det är ju också en rektangel. Men kom ihåg är att definition för en parallellogram är att två sidor är parallella och två av de sidorna ska vara lika. Och det är ju rektangel också. Så man kan kalla den här som parallellogram, en speciell rektangel i det här fallet.